Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i kvällens sjätte lopp. V5 hans tredje avdelning, nummer två Indeed Southwind håller enkelt ledningen. Tre Disc Åleryd ner i rygg på ledaren, snabbast från tillägg 7 To Cool To Lose. Mellan hästar också nummer 6 Ourselves. 6 Ourselves är först framme hos ledande två Indeed Southwind för att ta över. Mitt i den första kurvan nu med nummer 6 Ourselves i ledningen, följt av 7 To Cool To Lose. Som tredje följer ett nummer två, Indeed Southwind, framåt först i andra spår. Kommer 5 Nico Öland. Fjärde på innerspår är nummer 3 Disc Åleryd. 500 meter passerades på 16,1. Som andra häst i andra spår, en bit ner i kön, har vi nummer 13 Melvin Z. Var bakom sig tredje utvändig 10 Keso. I ledningen nummer 6 Ourselves och Johnny Takter som har 1300 meter kvar till mål. Följd i ryggen av 7 To Cool To Lose, sedan på innerspår 2 Indeed Southwind. Strax upp till passering 1000 meter, ledande 6 Ourselves varvar på 16,8. Då förbättrar sig nummer 10 Keso, landar först i andra spår inför slutrundan. Där bakom i andra spår 5 Nico Öland, sedan i andra spår 13 Melvin Z, 14 Bayer, 9 Lookout. Tittar vi invändigt så har vi en bit ner i fältet som femte häst på innerspåret. Nummer 4 Lord of Crown följde sin rygg på innerspår av 11 Valdif Jemme. Ledande 6 Ourselves är ute på den sista bortre, har 700 meter kvar. På väg upp till passering 1500 meter når den där på kilometertiden 16,7. Hastig attack i tredje spår nu från 14 Bayer, favoriten som snabbt rundar fram som tvåa in i slutsvängen. 14 Bayer på gång, kommer fram som andra häst men fortfarande hängande i tredje spår. Nu nere snett utvändigt ledande 6 Ourselves. Vi har 350 meter kvar, klockan ringer för nummer 14 Bayer som kommer in för upplopp. 14 Bayer har kopplat greppet om V5, hans tredje avdelning har mindre än 200 meter kvar och seglar ifrån de övriga. Bakifrån är det strid om platserna långt ut, nummer 11 Valdif Jemme kanske mot andra platsen, men klar seger för Åke Svanstedt för 14 Bayer. Diskvalificerare nummer 2 Indeed Southwind, nummer 9 Lookout. Resultat lopp 6 V5-3 AP Måleris lopp. Här segrade nummer 14 Bayer och Åke Svanstedt. Tvåa blev 10 Keso Stefan Söderqvist. Trea nummer 11 Valdif Jemme Veijo Heiskanen. Ordningsföljd 14, 10, 11. Segrande Bayer är uppfödd av Göran Hagelin Undernäs. Ägd av Stall Table 609. Tränad och körd av Åke Svanstedt.
Vi hälsar segrande ekipage samt ägarrepresentanter välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Prisutdelare från AP Måleri är Sara, Anna och Lotta. Varsågoda. AP:s målerislopp vins av Åke Svanstedt. Hur känns det att dela ut pris till Sveriges bästa tränare? Det känns jättebra. Det är inte varje dag du gör det här? Nej. Har du varit på trav innan? Nej, det är första gången. Så det här kommer bli ditt bästa travminne någonsin? Absolut. Härligt, härligt. Åke Svanstedt, han har ju vunnit ett lopp redan ikväll. Det var med Lins Lusen AU. Och nu ska han få priser från AP:s måleri. Han får ju ett hästhuvud. Dagen till ära, det är ju Glenn Strömberg kvällen här på Åby. Det är jättefina priser från våra sponsorer som kuskar, tränare, skötare och ägare får ta del av. Och det här med priser är ju Åke rätt bekant av, så man får så väldigt, väldigt många. Gratulerar. Tack. Vad tänkte du när 1000 meter hade gått i det loppet? Ja, det tänkte jag liksom mycket då. Var du nöjd med tempot? Ja, det var väl normalt. Och hur tyckte du din häst kändes i det läget? Lite trög då, men sen när han fick fritt fram då tog han i bättre. Har han visat några tröga tendenser i träning eller kom det som en överraskning? Nej, jag tror han var väldigt trög och gick inte upp i rygg riktigt och fick sitta och smacka. Men sen när det blev fritt fram då tog han i. Är det svårt att avgöra i det läget hur mycket kraft hästen har kvar egentligen eftersom det är första gången du körde honom i lopp? Ja, det är klart att man inte visste då, men jag måste ändå prova. Hur tyckte du han kändes och hur tyckte han gick sen när du provade på? Då gick han bra. Och det här är en häst som har tävlat lite i V17 innan. Är det i hans rätta forum? Ja, det kändes ju som att han var riktigt stark och han mattas ju inget på slutet fast han var ensam. Så det kändes bra. Av 5 stycken solar, hur många solar får Bajer då? Nej, han kan få 5 idag. Det är så dåligt väder så behövs en massa solar. Absolut. Stort grattis, Åke. Tack. Åke Svanstedt, han vinner med Bajer. Han får 5 solar. Av 5 möjliga för den här prestationen i AP:s måleris lopp. Segreflering lopp 6, V53, AP, målerislopp. Här kommer Bajer, tränad och körd av Åke Svanstedt. Spelsiffror lopp 6. Här segrade nummer 14.